Nej men hallå, det här är jag, Elin. Och i denna scen får ni hänga med på resan till min stora dröm. Att bli personlig tränare, kostrådgivare och hälsokonsult. Jag pluggar i Malmö hos The Academy och denna videon är också ett samarbete med dem. Och om ni gillar marklyft, se då till att lyfta upp tummen nedanför. Det brukar ge tur för nya PB:n faktiskt. Hjärtligt välkomna ska ni vara till den femte och sista delkursen, hälsokonsult. Hallå kompisar och välkomna tillbaka! Det är nu mitten på mars och jag är halvvägs igenom kursen. Och den är helt på distans. Jag är fast besluten om att göra klart den här kursen denna månaden. Jag kommer även besvara era frågor från Instagram om hur jag jobbar, hur utbildningen har varit och så vidare. Lite så här, hur gick det sen i min lilla reality-serie? Jättelilla! Hur gick det sen med Elins biceps? I den här dokumentärserien ska vi... För att sluta. Okej, det där gick undan. Shit, alltså jag har varit flitig med... denna kursen. Men nu, till allas förvåning, så är det dags för prov. Och jag liksom, min syster ska komma snart. Men frågan är, hinner jag göra provet innan hon kommer? Shit, chilla. Åh, varför står det så? Jag har PMS. Yes, vi gör det. Okej, jag behöver inte filma hela provet. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh! Jag klarade det! Det är jag! Ja! Ja! Okej, så nu är jag klar med utbildningen. Med alla kurserna. What? Alltså, det är så sjukt. Jag är PT, kursrådgivare och hälsokonsult. Så, det har blivit dags för delen hur gick det sen? Där jag besvarar era frågor om hur det gick. Efter min PT-examen var jag så taggad på att sätta igång och jobba med klienter. Till en början så fick jag ju leta upp ett ställe då som jag skulle vara på. Och det var ju sommar så jag kunde vara ute med vissa klienter, träna lite folk gratis. Och det var väldigt bra. Det var bra att få den erfarenheten först och liksom så här, ja, men testa lite i en månad ungefär. Mitt mål efter utbildningen var att jobba i mitt eget företag med min PT-verksamhet. Och det var inte det lättaste, ska jag säga, att hitta ett gym att hyra in mig på. De flesta gym vill anställa. Efter ett långt sökande så hittar jag äntligen till min arbetsplats idag, FNF. Det är ett gym slash crossfit box slash fighting hall. Och vi är ungefär 7 PTs i våra egna företag som hyr in oss där. Och jag trivs riktigt bra. Jag har lärt mig så mycket sen dess. Jag har kommit in mer på crossfit sen dess. Tränar mycket crossfit. Men jag ska fan tävla crossfit. Jag trivs riktigt bra på jobbet. Både när det kommer till liksom utrustning och kollegor. Så kort och gott, jag hyr in mig på ett gym nu. Jag jobbar i mitt eget företag. Jag är även anställd i receptionen för att göra lite extra knäck. Just nu snittar jag typ 7-8 kunder i veckan. Och jag vet inte, det låter så lite, men en heltid som PT brukar man säga är typ 20 PT-timmar. Ish. När det gäller kosten så blev jag klar med den i slutet av förra året. Och sen dess så har jag också startat upp kostkunder. Så det är skitkul också. Då jobbar jag på så sätt att jag har en bas som är oftast ett kostschema. Om kunden då är redo för det. Det är inte alla som är redo för att ha ett kostschema. Utan då jobbar jag kanske bara med kostsamtal och coaching. Jag är inte den som säger nu ska vi dieta. Eller någonting sånt för att
ta ett ryck och gå ner i vikt, utan jag vill att mina kunder ska hitta långsiktiga vanor. Så därför är det väldigt viktigt för mig att jobba med coaching helt enkelt. Och nu kan jag även erbjuda detta online! All info finns på min hemsida ifall ni är intresserade av att veta mer. När det gäller hälsocoachutbildningen så tyckte jag den var extremt intressant också, för att väva ihop mina kunskaper om kost och träning med även mer sömn och stress. Sen handlar det också väldigt mycket om hur man kan satsa på att jobba med företag och deras hälsa på arbetsplatsen. Jag har även varit ute på två föreläsningar. En på en skola där vi pratade om kost och träning. Och vi tränade även tillsammans. Och en på en mötesplats i Helsingborg som heter California. Där var jag också prata om träning och hälsa. Vi gjorde en workshop. De hade mycket frågor. De var väldigt taggade på att komma längre i sin egen träning. Så det var riktigt kul att träffa dessa ungdomar. Och om du vill att jag kommer till din skola eller liknande, så mejla jättegärna till pt@elnes.se. Jag är mer än glad att komma ut och föreläsa. Nu har det blivit dags för frågestund. Hur ofta ska man gå till en PT? Det är ju väldigt individuellt. De flesta brukar komma en gång i veckan. Men det beror verkligen på dina mål, dina förutsättningar, hur självständig du är. Vissa som vill liksom starta igång med sin träning brukar vilja köra lite mer intensivt i början. Att man kör kanske flera gånger i veckan de första veckorna, för att sen trappa ner lite när det kommer till PT-timmar och börja träna lite mer själv. Allting går att lösa, det är någonting som du och jag diskuterar och kommer fram till tillsammans. Hur mycket kostar PT-utbildningen? PT-utbildningen kostar 66 500 kronor om man bara köper själva PT-biten. Om man vill ha träning, kost och hälsokonsult så kostar det 85 500 kronor. Men nu är det så här att jag har en rabattkod till er. Som är den här rabattkoden, så får ni helt enkelt ett avdrag på kursavgiften. Hur bra? Så om du är intresserad av att göra denna utbildningen så har du ju en extra bra möjlighet just nu. Hur enkelt är det att få det att rulla om man vill jobba på heltid med kost och träning? Oj då! Jag kan ju bara svara på min egen erfarenhet. Jag har jobbat i ett halvår med det, och för att jag ska kunna leva på det så har jag även extra inkomst. Jag är ju som sagt ett lite extra knäck, jag jobbar varannan helg. Men det beror ju helt och hållet på ifall du kör ditt eget företag. Om du är anställd av någon så har du ju kundbasen, och de har ofta ett system för att liksom så här, ja men du kanske automatiskt får vissa kunder på grund av att du jobbar på det gymmet. Fråga inte mig egentligen, jag är lite osäker i och med att jag aldrig har jobbat på sånt gym. Tyvärr, jag önskar jag hade alla svaren, men jag kan inte säga något bättre än så. Träna tillräckligt, sova bra och äter rätt, men bygger inte muskler. Hur kan man tänka? Jag tror du ska släppa tanken av att du gör allting rätt om du inte får några resultat. Eller så får du släppa tanken om att du inte får några resultat, för du får resultat om du gör allting rätt. Vad är rätt för dig och din kropp? Du kanske gör någonting som någon annan säger är rätt för deras kropp, men det funkar inte för din kropp. Så antagligen så gör du någonting fel för din kropp, eller så får du resultat som du helt enkelt inte mäter tillräckligt noga för att se dem. Men jag är säker på att du kan hitta ett sätt att få resultat. Jag är behjälplig ifall du vill boka en konsultation hos mig, så kanske vi kan komma fram till någonting tillsammans. Det var faktiskt allting för denna videon och för denna lilla serien med The Academy. Så jag tackar The Academy 1000 gånger om för deras fantastiska utbildningar som har möjliggjort att jag kan jobba med det som jag älskar. Jättetack för det. Tack för att ni har kollat. Kommentera gärna ifall ni är intresserade av att se någon mer YouTube-video om något träningsrelaterat, om något kostrelaterat. Ställ era frågor nedan. Ni får ha det så fint, så ses vi snart!